Fisk är perfekt mat för dig som vill äta hälsosamt. Och nu ska vi prata om feta fiskar. Fast fet fisk är egentligen fel att säga. För om man jämför med korv så är den verkligen inte fet. I got a fish in my dish. And I'm feeling fine. Feta fiskar innehåller mycket omega-3-fettsyror som är superbra för din kropp. Mycket bättre än att knapra massa piller. Då får du dessutom i dig bra kvalitet på protein och du får i dig vitaminer som till exempel D-vitamin. Min favorit är laxen för att den är så god och enkel att göra. Men det som är härligt med fiskdisken är att du kan inte göra fel för allt är hälsosamt. Till exempel om du väljer makrillen eller klassikern strömming. Allt är supergott och nyttigt. Och tänk på att fisk är snabbmat och superenkelt att laga. Lite olja, salt och citron och in i ugnen. Sen är du klar.